Nu var det dags för ett nytt försök för mig att göra en kort video. Det här är bara en enda liten grej egentligen, så vi får se hur det går. Ja, svarsbortfall är ju den tredje stora felkällan då, som inte var med i den förra biten. Men det är så här att när vi gör en statistisk undersökning så är det inte säkert att alla som tillfrågas vill eller kan svara på alla frågor. Och då ingår ju inte de i den här gruppen som har svarat, men de ingick i urvalet från första början. Och om jag inte tar hänsyn till svarsbortfallet, då får jag egentligen för mig att alla som ingår i den gruppen har svarat precis som de som har svarat på alla frågor. Och det är sällan det är så, utan de skiljer sig lite grann oftast. Och det man bör göra då, det är vad man kallar för en bortfallsanalys. Egentligen, vi gör ett stickprov i den här gruppen som inte svarade, i svarsbortfallsgruppen. Och så kollar vi hur de tycker. Och ett svarsbortfall behöver inte alltid vara att man har vägrat, utan man kanske inte har svarat på alla frågor, eller har man en mätning eller något värde som har blivit konstigt. Och därför är det viktigt att vi tar reda på vad som har hänt här. För jobbar vi med människor till exempel, så finns det någonting som vi är bra på, det är att gnälla i efterhand. Så vi ska göra ett enkelt exempel här. Det enda exemplet också. Vi har alltså ett företag som de tänker starta en kampanj för att fler anställda ska cykla eller gå till jobbet. Och därför delar man ut en enkät till de här anställda och så frågar man, hur kommer ni till jobbet nu? Och det är 1300 anställda. 928 besvarade den här enkäten. Och så sa de då att, det är 52 som svarade att de åkte bil. Det är 28 som svarade att man åkte buss. 17 cyklade och resten svarade att de gick. Men de här som inte har svarat då, skillnaden mellan de här två. Det är ganska många, så då gjorde man en stickprovsundersökning i den gruppen. I den här som vi kallar för bortfallsgruppen. Och i där så svarade 30% att de åkte bil, 8 åkte buss, 43 cyklade och 19 att de gick. Och nu ska vi ta reda på vad blir resultatet om vi skulle ta hänsyn till det här svarsbortfallet. Och först och främst måste vi beräkna hur stort är vårt svarsbortfall. Ja, 1300 personer fick enkäten. 928 besvarade enkäten. Det gör ju att 372 personer ingår i den här bortfallsgruppen. Sen kan vi tänka då att bil, den gruppen, den består av 0,52, alltså 52, de här 52 procenten som sa att de åkte bil. Och de är ju av 928 personer, alltså de som svarade på enkäten. Och så lägger jag till då 0,3 av bortfallsgruppen. Och får fram då att det här blir ungefär 595 personer. Det betyder att 595 personer av 1300. Vilket är ungefär 46%. Så att det här är alltså hur många som åker bil då, när vi tar hänsyn till bortfallsgruppen. Buss på samma sätt. Jag tar mängden som åkte buss från början, de här 28%. 0,28. Multiplicerat med hur många de var i den enkäten. Det vill säga hur många som svarade på enkäten då. Jag lägger till 0,08, så 8% av dem från bortfallsgruppen. Och får fram att de här är 290 stycken. De blir ett par personer till. På samma sätt då. 290 genom 1300. Ge mig då ett ungefärligt värde på 22%. Och sen har vi cykel. Och där ser vi att det är 17% som cyklar som säger i enkäten att de cyklar. Av 928 personer. Men om vi tittar på bortfallet här, då är det 43%. Det är ganska många där. Så bortfallet vid cykel var väldigt stort. Då får vi upp att de här är 318 personer. Så 318 genom 1300. Ge mig ett ungefärligt värde på 24%. Och nu behöver jag egentligen inte räkna ut på det här sättet hur många som gick. Därför att jag har ju fått procenten här. Så att vi kan ta går då. Det kommer ju vara 100%. Minus 46%.
de som åkte bil. Minus de 22% som åkte buss. Och minus de 24% som cyklade. Och det ger mig ungefär 8% då. Så att mängden personer, andelen som går är alltså 8%. Så när jag tar hänsyn till svarsbortfallet, då ser vi att gruppen som åker bil minskade från 52 till 46. Gruppen som åkte buss minskade ganska dramatiskt från 28 till 22. Och min gruppcykel här gick upp från 17 till hela 24%. Och det där är ganska intressant i det här fallet, därför att vi ser att cykel är ju den stora gruppen som hade ett svarsbortfall. Man kanske var för trött över sin cykeltur för att svara på enkäter eller någonting sånt. Men det här är varför det är viktigt. Därför att det här får vi nu ett mer rättvisande svar på hur det ser ut än om vi bara hade gjort enkäten och sen lämnat den här gruppen i bortfallsgruppen helt utan någon typ av analys.